Vi är i Kerteminde och vi pratar med H.C. Ja, H.C. Erbs, Hans Christian. Hans Christian. Vad är det du har hängande runt halsen? Jamen, jag har en nordisk guldmedalje och en dansk guldmedalje. Du har med andra ord sällt bra? Ja, det är gått fint. Det går stabilt i alla fall. Ja, men det var tryckigt. Trykke... Ja, vinden skiftede virkelig meget derude, både i styrke og i retning, så, ja. Så det var svært, men vi kom godt igennem. Du, første gang jeg traf dig, det var i Nyborg. I Nyborg? Nyborg. Ja, Nyborg, ja. Præcis. Da var du mega skuffet. Ja, men det var, vi vandt DM i 2012, og i 2013 der faldt vi igennem, så... Ja. Så der var vi skuffet, men så har vi stille og roligt arbejdet os op igen. Så det här är din första mästerskapstitel sedan 2000? Ja, 2012. Jag har fått brons ett par gånger sedan. Ja, ja. Ja. Ja, det är inte gott nog. Ja. Men du hade satsat på en ung besättning. Ja, jag har fått tre nya folk med. Som den ena är 18 och de andra är i starten av 20. Så det skulle vi lige prøve af, og vi vidste ikke helt, hvad vi skulle forvente, men det gik rigtig godt. Så. Har du set sammen hele året? Ja, vi har skiftet lidt rundt imellem nogle forskellige folk her i foråret. Jeg flyttede båden til Aarhus, og så skulle finde en ny besætning. Så Bjarne, der har været med mig før, fortsat, og så fandt jeg nogle nye, der kunne tage med. Og de har gjort det rigtig godt. Ja, man skal satse på unge mennesker. Ja, åbenbart. Du, hvad har du for planer fremover? Vill du vinna North European Express Championship Cup? Ja, det vill jag gärna. Det manglar jag, men det kan jag inte nå i år, för jag är kun med i Kerteminde här och i Glücksburg. Men nästa år hoppas jag att kunna sejla tre. Okej, vad vill du sejla nästa år? Ja, men jag tänker det nog blir Hangö, dansk och tysk mästerskap. Okej, då tror jag att vi mötes. Ja, högst sannolikt. Okej, H.C., gratulerar. Tack. Strålande sent. Ja, tack. This is. There we go. Yep.